Därför saknas Christian Johansson i Bonde söker fru 2024, då kommer han in. Äntligen dags för premiären av Bonde söker fru 2024. TV4 har avslöjat att vi i år förföljer 5 bönder, men i det första avsnittet är det bara 4. Bonden Christian Johansson saknas, och Hänt vet varför. Det är väldigt mycket redan från början, säger Linda Lindorff till Hänt. TV4:s långkörare Bonde söker fru är äntligen tillbaka med ny säsong. Under onsdagen är det premiär och nytt för i år är bland annat att vi får följa 5 bönders jakt på kärlek istället för 4. Programmet blir också förlängt med 2 episoder. Linda Lindorff, varför Christian saknas i Bonde söker fru 2024. Men den femte i raden, köttbonden Christian Johansson, 30, från Vittinge, syns inte i första avsnittet, och det finns en anledning till det. Vi ville ha 5 bönder och få med alla svulstiga historier. Men om vi skulle ha med alla på Sundbyholms slott så skulle det bli ganska rörigt. För det är väldigt mycket redan från början med 4 bönder som har 10 dejter var och med all personal, haha, vi är så många där, säger Linda Lindorff till Hänt och fortsätter. Så det är faktiskt för att man ska kunna hänga med i allt, som tittare också. Så vi börjar som vanligt med 4 bönder och alla deras dejter, och lite längre in i säsongen när några redan har fått lämna gårdarna, då kommer det in en helt ny bonde med en helt egen historia och nya brevskrivare. När kommer Christian in i programmet? Hänt har även varit i kontakt med kanalen om detta, som även de ger ett kryptiskt svar gällande Christian Johanssons sena ankomst. Utan att just nu avslöja för mycket så kommer Christians kärleksresa se lite annorlunda ut, och det har varit planerat hela tiden att han kommer in efter Sundbyholm, skriver TV4 i ett mejl till Hänt. TV4 vill heller inte avslöja i vilket avsnitt Christian kommer in i Bonde söker fru 2024, så det får helt enkelt framtiden utvisa. Nära att dö, det kom inte in och ut någon luft. Tidigare i år, då årets bönder presenterades av kanalen, intervjuades just Christian av programledaren. Han berättade då att längtan efter att träffa någon förstärkts efter en traumatisk tid i hans liv. Jag har legat på sjukhuset några gånger och varit med om akut operation för att kunna överleva. Jag hade halsfluss, halsböld och körtelfeber samtidigt, och när jag låg där inne, bröstkorgen rörde sig upp och ner. Men det kom inte in och ut någon luft, berättade köttbonden i programmet Bonde söker fru, casting 2024. Jag har prioriterat andra saker helt enkelt, men nu har man kommit fram till att det är dags att vända på det. Hänt frågar således Linda Lindorff om hans hälsa idag, och säkerställer att det inte är detta som legat till grund till att han ansluter till programmet än övriga bönder. Nej, nej, inte alls. Han är fullständigt frisk och redo för det här, betygar programledaren.